Vem gillar inte knäckebröd? Vårt allra äldsta bröd är omtyckt av många och ett säkert kort till vilken måltid som helst. Knäckebrödet bakas oftast med råg och innehåller mycket fullkorn. Fullkorn vet vi idag är något av det bästa vi kan äta för hälsan, men 9 av 10 äter för lite fullkorn. Och så är allt bröd klimatsmart och närodlat. Det är minst sagt en bra kombination. Knäckebrödet bakades för bara några gånger om året då mjölet var färskt. Det klassiska knäckebrödet kollades ut tunt och fick efter gräddningen torka på pinnar i taket. Idag finns knäckebröd i alla sorter och former, hela året och i hela landet, och är en svensk delikatess utomlands.